Det råkar faktiskt vara så att veckodagar och datum stämmer överens mellan år 1889 och 2019. Så alltså idag till exempel är det torsdagen, skärtorsdagen den 18 april. Och det var torsdag 18 april även år 1889. Dessutom så var det faktiskt skärtorsdag år 1889 också, därför att då låg också påsken väldigt sen. Dessutom råkade det faktiskt vara så att just den här påskveckan år 1889, för 130 år sedan, den var ganska händelserik. Charlie Chaplin föddes tisdagen den 16 april 1889. Sedan tre dagar efteråt, på långfredagen till och med, långfredagen den 19 april 1889, ja, då samlades svensk socialdemokrati för första gången för att bilda partiet. Och då passade man på då under påsken 1889. Man samlades 19, 20, 21, 22 från långfredag till annandag påsk 1889. Ja, och då föddes det socialdemokratiska arbetarpartiet. Det föddes då under påsken år 1889. Jag vet faktiskt inte exakt vilken dag och vilken tidpunkt under den här perioden som man klubbade då definitivt beslutet om att bilda partiet. Vad jag däremot vet att den tredje ganska betydelsefull sak hände just under påskveckan år 1889. Det var att på påskafton, i alla fall svensk påskafton, den 20 april 1889, ja, då är norra Österrike på gränsen till Tyskland. Ja, då föddes faktiskt farbror Führer. Glad påsk år 1889 och 2019.